New Revolution, två som ska gå premielopp på torsdag. Fin, fin, mycket fin häst, men tagit lite tid på sig och tror att det kommer ta fortsatt lite tid innan det blir någon aktuellt för kval eller start, men det är fin typ av häst i alla fall. Irish Flair, han har vi testat lite på MOT på slutet och har gjort det väldigt, väldigt bra med två andra platser. Ska ut på Åmål på måndag. Och det var en passande uppgift tyckte jag, och vi får hoppas att han är med där framme igen. Men han verkar gilla det här med MOT. Han har lite pengar att tjäna där. Centro ska ut på Åmål han också. Björn går upp i sulken den här gången för att försöka få någon extra växel där. Han har sprungit och hållit igen lite på slutet, men samtidigt ändå gjort bra lopp. Förutom senast då som han inte ville vara med alls tyckte jag. Det är rätt så fin häst det här, så att jag hoppas att vi kan få någon extra växel på honom nu. Tror att det kommer passa lite bättre under vintern också för den här hästen när det inte är de spiderna i loppen. Så ja, Alice Bobby har varit lite seg att få fart på, men det blev bättre och bättre hela tiden. Jag var inne och gick ett jobb på Åby förra veckan, 40-1600 på bra sätt. Så att den här siktar vi på premielopp om 3 veckor ungefär, om allting är som det ska.